Hej och välkommen till Slättrax TV. I helgen har vi letat oss upp till Saxnäs för att få lite snödjup. Och boende det hittade vi på Marsfjäll Mountain Lodge, där vi precis avnjutit en rejäl frukost. Så nu är vi verkligen taggade för att prova Polaris stora nyhet. En Titan Nordic Pro med en 650 motor som ska bli intressant att sätta tänderna i. Den här Titanen är ju en bredbandare. Den har en 50 bred matta, 155 lång. Och det lilla jag har kört den på vägen hit så har man svårt att tro att det är en bredbandare man sitter på. Men om vi börjar här fram på maskinen, det är ju en hel del nytt. Då har vi ju fått böjda A-armar som gör att man får en högre markfrigång. Vilket ju gör att den tar sig bättre fram i snön. Och de har satsat på rejäla klickerdämpare från Fox som är justerbara som man enkelt kan ställa om här. Och under huven på den här Titanen så sitter det en 650 motor. Och det kan man ju tycka låter lite. Men det är ingenting man skrattar bort, för den har rejält att köra med. Den har även god bränsleekonomi och bra hållbarhet. Det sitter även en kylare som är fläktkyld. Och det är ju väldigt bra om man kör på, där det är lite snö eller hårdare underlag. Eller drar en slädepulka. Eller varför inte arbeta med att dra timmer då det går riktigt tungt. Och på tal om att gå tungt, den här har ju också en växellåda där man har låg och högväxel. Mycket bra att köra på lågväxel när man smyger omkring i skogen och ska spåra och hitta vägar. Och tvåan när man är ute på leder och där det går lättare såklart. Här bak på skoten har vi ett helt nytt lastrack som tål närmare 70 kilo i lastvikt. Och det har kommit ett nytt system, Lock and Ride heter det. Där man kan flytta spännare mellan olika fästpunkter för att passa till olika packlådor. Det är även en ny konstruktion på bågen som har spår i sig där man kan fästa olika fästen för att fästa isborrar, kanske spadar eller eventuellt ett par skidor. Och om vi kikar på boggen så sitter det även här klickerdämpare från Fox. Riktigt rejäla dämpare. Och här har nog ingenjörerna lagt ner en hel del tid på konstruktionen av skenorna för att få bättre backegenskaper. Det är en skena som är förböjd och längst bak sitter en ledad del som en flip-up-del helt enkelt. Så den ska göra skoten bättre att backa. Och på tal om att backa så har den ju även ett löstagbart stänkskydd där bak i. Som man enkelt tar bort. Frågan är bara, hur får vi dit den här efter 4 timmar i körning? Det återstår att se. Ja, hur är den här skoten nu att köra då? Ja, jag får säga riktigt bra. Jag skulle vilja sätta den i crossover-segmentet. På ledarna är den en riktig buskoter, mycket på grund av stötdämparna och dess förmåga. Och smyga omkring på lågväxeln i djupsnön fungerar också riktigt bra. Jag har även provat backa och var tvungen att ta lös stänklappen för att kunna ta mig bakåt. Och det hjälpte. Hur är det för miljön på den här modellen? Ja, den känns riktigt bra. Det jag måste först nämna det är ju elstarten som är fantastiskt bra. Men det vill man ju ha på alla skotrar. Sen är det lätt att nå växelspaken, lätt att växla både framåt och bakåt. Och hittills har den fungerat jättebra. Och någonting som jag verkligen uppskattar det är att det sitter den stora 7S-displayen med Ride Command. Man kan se mätarna som vanligt digitalt. Man ser elektrisk bränslemätning. Man kan även koppla om och se GPS-karta och man kan se vars vänner befinner sig. Det sitter även på den här ett elektriskt uttag om man har ett elvisir på hjälmen, vilket kan vara väldigt bra. Och så har den en rolig grej och det är att det sitter en knapp där man kan tända baklyset så blir det ett backlyse från panelen. Det ska även bli intressant att prova arbeta med den här maskinen eller bara få dra en pulka eller släde bakom. Så den får arbeta lite tungt och man får köra på lågväxeln och se hur den håller temperaturen och liknande saker. Och vi ska ta och prova det nu.
Finns det någonting vi saknar på den här maskinen då? Ja, burkrem ska dit. Den saknar jag redan. Och även kanske en högre ruta. Men det finns ju en mängd att köpa av olika varianter. Det finns till och med justerbara upp och ner. Så vi får väl se vad det blir. Och tack för att du har tittat på den här filmen. Du kan läsa mer om den här maskinen och om våra andra långtestmaskiner på sledtrax.se och sledtrax.no. Och givetvis finns vi även på sociala medier, Facebook, Instagram och Youtube. Väl mött i Skoterskogen.